Ingen behöver betvivla vad detta är för något föremål. Det är en typisk biskoplig huvudbonad, en så kallad mitra. Men inte vilken mitra som helst. Det är en mitra tillverkad i Vadstena 1459 eller 1460 till biskopen i Linköping, den nytillträdde Kjetil Karlsson. Vi ser hans eget vapen, den så kallade Vasakärven, samt domkyrkans vapen längst ned på nackbanden. Få bevarade hantverksföremål från den svenska medeltiden är lika praktfulla som detta. Mitran pryds av plaketter av förgyllt silver med inläggningar av cloisonné-emalj som tidigare hade suttit på en annan mitra. De tillverkades under första hälften av 1200-talet, kanske ännu tidigare. Man har gissat på Venedig som tillverkningsort. Här ser vi Kristus, ärkeängeln Mikael, apostlar, evangelister, änglar samt helgon med bokrullar. Dessutom har systrarna i Vadstena själva utfört fagra guld, silke och pärlbroderier för att svara upp mot plaketternas skönhet. Man avbildade främst bebådelsen samt Petrus och Paulus, domkyrkans skyddshelgon, men dessutom ser vi pärltäckta vinblad och liljor. Resultatet är en mitra som formligen skriker ut sin bärares självmedvetenhet, hans lika fromma som utåtriktade rikedom och praktlystnad. Biskop Kjetil var vid tiden för tillverkningen en ung man. Han var 26 eller 27 år gammal. Han tillhörde högfrälset, närmare bestämt den släkt som senare skulle kallas Vasa och bli Sveriges kungahus. Han hade smak för lyx och makt. Hela hans liv präglades av energi, styrka och pretensioner. En möjlighet är att Kjetil lät tillverka mitran ögonblickligen efter det att han hade tillträtt Linköpings biskopsämbete 1459. Makt och fromhet skulle synas. Makt förpliktade. En annan möjlighet är att Kjetil fick mitran som gåva av Vadstena kloster, kanske under ett av sina första besök i klostret i sin egenskap av biskop. Kjetils karriär var lika snabb som hans anor och hans goda kontakter gav utrymme för. Efter läroåren blev han kanik i Uppsala domkyrka där hans kusin Jöns Bengtsson var ärkebiskop. I början av år 1458, när unionskungen Kristian den förste red sin Eriksgata genom Sverige, då rekommenderades den troligen 25-årige Kjetil Karlsson att bli medhjälpare, så kallad koadjutor, hos den åldrige biskopen i Linköping. En biskop som han själv efterträdde ett år senare. Som biskop i Östergötland förfogade Kjetil över ett av Nordens rikaste och största stift, dessutom med Sveriges enda kanoniserade helgon, heliga Birgitta Birgersdotter, runt om hörnet i Vadstena. Unge Kjetil var en självskriven medlem av kung Kristians riksråd. Men när Kristian råkade i konflikt med ärkebiskop Jöns år 1463 och till och med lät fängsla honom, då framstod Kjetil som kyrkans och högfrälsets starke man. Med den durkdrivna energi som utmärkte stridbara kyrkofustar tog Kjetil personligen initiativ till uppror mot konungen i januari 1464. Traditionen gör gällande att han offentligt lade ned sin skrud, förmodligen just den här mitran, på högaltaret i Linköpings domkyrka. Istället iklädde han sig hjälm och rustning. Och han skall ha svurit att ej nedlägga svärdet förrän kung Kristian och hans danska krigare hade besegrats. Sedan bygderna kring Vättern och Mälaren hade vunnits för upprorets sak valdes Kjetil till hövitsman, det vill säga överbefälhavare, på ett stort möte i Västerås. I mitten av februari påbörjade han en belägring av Stockholm, men belägringen måste uppges när ryktet kom att Kristian i spetsen för en stark armé tågade upp genom Sverige.
Den 17 april 1464 möttes så Kettil och hans uppbåd av bönder, dalkarar och frälseryttare den kungliga styrkan i Helleskogen norr om Harrakes kyrka, och i det slag som följde triumferade upprorsmännen över det kungliga. Biskopen hade blivit Sveriges mäktigaste man. Blott ett halvår senare gjorde Kettil uppror på nytt, den här gången mot den gamle kungen Karl Knutsson, som faktiskt på Kettils eget förslag hade återvänt från sin exil i Danzig. Under vintern 1464-65 besegrade biskopens trupper även denne monark, varefter Kettil och hans vänner grep makten själva. Kettil utnämndes nu till svensk riksföreståndare och har därför hamnat i vår regentlängd. Men den förmögne krigarbiskopens karriär fick ett ont och brått slut. Under våren 1465 drabbade Sverige av böldpest, och den 11 augusti samma år föll riksföreståndaren själv offer för epidemin på Stockholms slott. Han begravdes i Linköping den 22 i samma månad. Biskop Kettil var vid sin död bara i 32 års ålder. Titta på mitran. Den är Kettil Karlssons enda bestående arv till eftervärlden. Det är ett glänsande statusobjekt, tillhörigt en man som störtade två svenska kungar efter varandra, som triumferade på slagfältet och som endast böldpesten förmådde knäcka.